Devyser Diagnostics har precis klivit av scenen här på Stockholm Corporate Finance. Och vd Fredrik Alpsten har jag bredvid mig här. Hur kändes det? Nej, men jag tycker det är alltid roligt att prata om Devyser. Vi har ju inget att skämmas för. Det går ju väldigt, väldigt bra. Det är alltid lättare att prata om. Vilket budskap känner du att du kunde få ut idag? Nej, men jag vill förmedla dels att vi växer väldigt mycket och att vi är på en marknad som växer väldigt mycket. Och att vi bara börjat egentligen på att få ut våra produkter globalt. Men vi pratar om er konkurrensbild lite grann. Är den specifikt inom just DNA-diagnostering eller är det diagnostering överlag som är er konkurrens? Då är det så att vi håller ju på, eller vi har 28 olika produkter. 29 om man bara lite på hur man räknar. Men det är lite, konkurrenssituationen ser lite olika ut på olika ställen. Väldigt tufft inom området onkologi, men lite mindre tufft när det gäller transplantation och vissa av de ärftliga sjukdomarna. Så att folk tittar på oss, och varför väljer de oss? Ja, det är för att vi har ett väldigt lätt använt system så att labbet, kunden, tjänar pengar genom att använda sig av våra produkter. Idag er intäktsfördelning, den består i huvuddel av de här ärftliga diagnoserna. Men onkologi är ett nytt område. Är det så att ni vill få en 50-50 intäktsfördelning där eller hur? Vad tror ni? Det är svårt att säga en absolut tal. Jag tror att vi kommer nog ha en tredjedel ärftliga sjukdomar, en tredjedel onkologi och en tredjedel transplantation om några år. Nu har vi ju 70-20-10 och jag tror att vi kommer jämna ut sig under de närmaste åren. Diagnostiken går ju lite framåt nu när precisionsmedicin blir allt mer vanligt. Hur kommer ni dra nytta av den trenden? Den allmänna diagnostikmarknaden växer 2-3% per år. DNA-diagnostik och framförallt NGS, den teknologin som vi jobbar med, där har du tillväxttal på 50-60-70%. Så det bara genom att växa med marknaden så kan man dra väldigt nytta av marknadsutvecklingen. Men vi tror att vi kan växa kanske mer än vad marknaden gör. Efter presentationen så fick du ganska många frågor gällande just det här laboratoriet som ni har startat nu i USA. Jag är också lite nyfiken, men jag är nyfiken mer specifikt kring logistiken runt det. Ledtider, att få hem testen och kunna leverera dem. Hur ser det egentligen ut? Ja, och det är därför vi har placerat laboratoriet nära en flygplats, för det är väldigt, väldigt viktigt. Och Atlanta är faktiskt världens största flygplats. Det är den största i USA, per definition blir det den största i världen, för det flyger så mycket, det är liksom hubben för Delta. Så man måste snabbt få in provresultat, för man vill ju snabbt behandla patienterna. Och sen ska det köras samma dag som det kommer in, och så levereras testresultaten via internet eller mail eller via en hemsida. Så det är inom någon dag eller två ska testresultaten levereras. Finns det några risker i att leverera såna här prov över eller via flygplan? Nej, det ser jag inte. Det är väldigt vanligt förekommande. Men om vi fortsätter på lite andra marknader, Japan, ni tecknade vid slutet av 2022 distributionsavtal där. Kan du berätta lite om distributören? Ja, vi har jobbat mot den japanska marknaden de senaste året egentligen och har identifierat en väldigt välrenommerad distributör som redan har varit på träning. Vi signade avtal med dem i slutet av året och de har redan här under början på året varit på träning och utbildning och de har redan börjat ta kontakt med opinionsledare. Så vi räknar med första försäljningen under 2023. Japan är stor marknad för våra produkter, kanske en av de största i Asien för de typerna av produkterna som vi har. Eftersom de har bra priser på sina produkter. Volymmässigt så har du stora marknader i Kina och Indien till exempel. Men värdemässigt så är ju japanska marknaden väldigt intressant. Så högre värde alltså i Japan, men innebär det också svårare konkurrenter? Ja, inte vad vi har sett hittills. Några av de stora amerikanska bolagen som vi konkurrerar mot har vi inte sett vara där ännu. I presentationen så tog du upp en slide där man fick se vilka marknader som ni just nu har direktförsäljning i och vilka marknader som ni har distributörer i. Och när man väljer distributörer så skadar ju det lite grann sin bruttomarginal. Men jag är nyfiken för du pratade om en situation som skedde i Italien där ni gick från distributionsförsäljning till direktförsäljning. Finns det några andra marknader som ni skulle vilja göra samma grej? Absolut, och vi har redan börjat den konverteringen. I dagsläget så svarar 77% av vår försäljning
för direktförsäljning och resterande då distributörsförsäljning. Så under 2022 så har vi konverterat Storbritannien, Spanien, Benelux, Frankrike. Och vi har sedan efter Italien men innan 2022 konverterat Skandinavien och Tyskland. Mm. Så att vi såg att vi kan göra det väldigt framgångsrikt i Italien och vi tror vi kan göra det lika framgångsrikt i övriga länder. Mm. Vilka marknader konverterar ni näst? Ja, det har vi inte kommunicerat och vill inte kommunicera här, men vi har några idéer där. Vi har några distributörsmarknader där vi har väldigt bra försäljning och då ligger de ju närmast på tur. För det är ju så att säljer du för 3 miljoner i ett land, oftast lägger distributören på 100% på priset, så då får vi plötsligt gå från 3 till 6 och då finansierar den där mellanskillnaden oftast den första säljaren på den marknaden. Jag önskar ju stort lycka till, Fredrik Apsel. Tack för det.